Finns det någon som vill ta hand om en gammal Jaguar? Den har stått ute i snart ett år nu och grannarna har börjat klaga. Det gäller en Jaguar XJ6 1985 på en parkeringsruta i ett bostadsområde i Täby, norr om Stockholm. Jaguaren har ett platt däck och högersidan av karossen bär spår av närkontakt med fasta föremål. Innertaket hänger och förarstolens läderklädsel har spruckit. Ägare är Kalle Granstedt som nu är 87 år och han har slutat köra bil. Han och sonen Roger arbetade i Saudiarabien på 80-talet. Medan Roger slog till på en Lamborghini Jalpa köpte Kalle Jaguaren när den var ett år gammal. Det är Roger som har hört av sig om pappas bil. Den måste bort. Vi börjar med att ta en närmare titt. Lars Edvardsson öppnar motorhuven och ser att det är förvånansvärt prydligt. Ska vi våga oss på en provstart? Oj, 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 oj! Det är dåligt. Nej, du kan ju köra igen! Den går fint! Vi köper den för nästan pinsamt lite pengar. 4000 kronor får vi betala. Det viktigaste för Roger är att bilen tas om hand. Det låga priset ger oss ett ekonomiskt utrymme att återskapa lite av den känsla som Kalle fick när han köpte Jaguaren för 30 år sedan. Nu ska vi ta den till Klassikers reportageverkstad. Vi döper den guldlyxiga damen till Lady Jaga. Nu ska vi förbereda hennes comeback.